bägge lagen. Sen ska Tumba stå upp väldigt, väldigt bra. Medan vi har väl lite mer att hämta, tycker jag, med våra spel. Vad tycker du Guif gjorde bäst idag? Ja, det var att vi kämpade i alla fall. Sen fanns det väl mer att önska i det rent taktiska i våra spel. Så att, jag hoppas att vi tar fram lite bättre takter här på lördag när vi spelar mot Minsk. Underskattar ni Capri och Tumba? De spelar bra efter sina resurser och drar ner på tempot, vilket gör oss frustrerade, så jag skulle inte skylla på det. Vad tycker du annars om matchen? Men återigen, vi fastnade lite i deras fälla. De spelar, som sagt, väldigt långa anfall och vi tappar lite tålamod på. Vi bränner. Alltså, vi kommer till bra lägen framåt när vi bränner det. Så det är tråkigt att tappa poäng här. Du har några riktigt snygga räddningar. Vad säger du om det? Svårt att njuta en sån här ändå. Det är... Rickade bra i första, jag skulle önska bilden på halvlek och sen så... jag vet inte, jag ska ha några till också.